David, döda dem inte. Sådär, nu kom vi in. Bra där, Esportal. Duktigt. Jävla bra. Vad fan är det vänster också? Han pushar ju helt. Vänta där. Nej, vi har inte bomben. Status. Dylan här. Och vem var den andra? Shitskin. Shitskin. Där, så. Vart ska vi gå? Jag vet inte. Vi vinner där. Han är mid antagligen. Helt ärligt alltså, fuck det här. Men hur kan de ha liksom 1,40 KD? Gör inte mig lag för då lämnar jag planeten. Fattar inte heller det då. Good job, vi kommer inte ens kunna kicka båda. Level 1. Level 1. Nej. Det är det. Vi måste try hard då. Ja, du tror att vi vinner. Headshot. En vänt. Oh, nej. Oj. Ja. Yikers. Han har avkom där. Spelar in fortfarande? Ja, jag spelar in jävla livestreamen också. Går du göra såhär call admin typ eller nå? Alltså jag fucking hatar det här klienten alltså. Eller ska vi bara stå här i spån och hålla? För de kommer ju pusha. Eller så är det någon som kommer vilja pusha. Pusha för kill sen. Ställer oss på varsin ställe. Trash alltså, Esportal är ju sämst. Det är det jag säger, vi ska köra face. Och sen har de bomben så tappar de inte heller den för de rör på sig. Good job. Han är där. Fitt alltså. Så, va? Det, han är ju vid datorn. Han gul. För han tog ju fram bomberna, det gör man inte att man... Alltså varför? Ja,
Varför ska vi hamna med såna här? Alltså, egentligen förstod man det när man såg att de hade favoritvapen som Negev. Ja, exakt. Och det är inte på MM de gör det, utan vi gör det på Esportal. De vinna. Alltså kolla på den här kläten. Det laggar så mycket när man späckar andra. Det är helt sinnet. Det här klienten. Yes. Helt ärligt. Man måste typ köra 5 stack. Ja. Och det här med att man laggar så jävla mycket när man späckar andra. Det är helt sjukt. Är det team där på? Nej, det är inte heller. Idioter alltså. Nej, hon går bakom dig, bakom dig. Ja, här sitter vi bomben. Eller är vi datorn och tog fram bomben precis. Nej, nej, nej. Det är när man börjar späcka så de tar fram den. Jävla sossa. Nej, jag ska börja köra MM igen. Jag orkar inte med det. Nej, du ser hans fötter. Nej, om vi vinner det här alltså, jag lovar. Nej, men helt ärligt, alltså varför skulle man ens göra det? Helt ärligt. Jag finner ingen anledning. Det är ingen nytta typ. Va? Jag ser ingen anledning. Nej. Inte jag heller. Det är helt sinnet. Det är bara anledning till sig själv och förstöra det till sig själv. Eller? Ja. Vi chillar bara på push. Alla vet ju att de kommer pusha igen. En är höga. De vet ju att vi kommer stå och hålla när de pushar. Med också. Men va? Han är main? Nej, va? De blev boostad. En highway. Kolla av dig. Yikes, yikes, yikes. Ja, då får jag träna lite digel i alla fall. Kan någon hålla från mid så de inte kan komma? Så kan jag hålla B. Pushar de eller? Ja, pushar B mig. Ja då. Mer folk eller? Nej, jag såg ingen mer. En har smygit in mid. Oh my god. Två squeak. Två där. Idioter alltså, jag tror fan jag lämnar gamen. Vi kan inte kicka dem heller och få in en ny. Det är det. Men jag ska köra klart och så lägga ut det på YouTube. Sen ska jag lägga ut det i Facebookgruppen. Så jag ska, så är det. Alltså fan. Ska du ha boost med dig med? Ja, kan du ha boost med?
No man. Var det miss? En B, en A då. Vi har ingen bomb. Bra B, ja men det var. Bomben. Highway, highway, av. Försök close miss. Den där white box. Nej, jag är fett låg. Oh my god. Och så laggar man sönder när man späckar den. Bra spel, kolla! Targan. Under marken också. Ja. Oh, lucky, lucky. Good job. Ey, och sen är det så här. Ska vi försöka vinna där eller? Round restart delay på 3 typ. Så man inte ens hinner ta vapen. Det är så dumt spel alltså. Det är så dumt Esportal. Kan du boosta igen? Mm. Jag vet att du är där. Du pushar main. Pusha B main då, din sosse. Pusha då. Pusha A. Det är klart eller? Amen, amen. Det är en till B. Vart på B? Han är på site tror jag. Han har AWP. Hopp, eller jag tror det. AWP dog här. Heaven, heaven. Ja, jag taggade här. En kan vara på site för fan alltså. Japp, sight, sight, sight. Kommer det klart? Nej, jag ska. Nej. Alltså, vem fan pushar ut där? Såg du lugg alltså? Vad fan, jag trodde... Jag trodde jag såg någon på sight, eller jag trodde jag såg en scout som bara... Vadå? Ja, för det är klart. Ja, det blir några ljus. Yo guys, can you drop? Can you drop please? Do you mind dropping? No more talking. Now we fight. James Bond, då, det var sant. Jättemycket mynt, eller typ två. Vart? Öga. Alltså, fuck off! Gör inte mig lack, för då lämnar du planeten. Nej, jag kommer bli fett arg på det här. Jag ska skriva till. Jag har 14 losing streak. Spelar du in? Ja. Ja. Ska du lägga ut i den här droppen alltså? Ja. Kom in med mig. Highway också. Det är inte HS, jag fattar inte! Nyttig. Sugen för er. Så måste man skriva hela namnet. Alltså. Kick, dialing, kleboll. Kick. Det är det vi måste göra 100%. Esportal, Esportal, dörrörör.
Eller höga. Höga. Kom igen, kom igen, kom igen. Ja. Nej, helt ärligt, jag vet inte om jag ska köra. Jag fattar inte, jag fattar inte. Vet du vad, vet du vad? Vi gör så här. Alla skriver skit och så kör vi aldrig mer i Esportal. Bra. Så det här var sista gången vi gör så här. Eller? Ja, jag tror fan jag ska börja... Vi ska börja köra face it. Eller helt där. Jag kan inte köra face it för 100:e gången. Men vadå, vad är fel? Eller så här. Snubben som hade det här kontot innan mig har gjort ett konto, jag har inte inloggat. Så, ska vi skriva quit eller? Vad händer? Jag kommer inte köra Esportal nu mer efter det här. En till en. Jag vill like det. Kan få isen igen nu. Okej bror. Okej bror. Såja. Det är bara jaga dem. De är inte så bra, ser jag här. Nej, det är det. De är inte. Jag boostar mig, David. Mm. Det här game såhär, när man spelar så bra också, det är det. En pushar mid. Åh nej. En pushar mid. Hade jag dött hade jag börjat gråttit. Han är close till dem. En pushar squeak idag. Vänta. Var det någon som såg det? Jag vet inte vart han kommer alltså. Jag håll där bara, håll där chillar. Varför pickar han inte igen? Bra att han får mig en och smör. Jävla sossespel. Kan vi inte bara köra ett komp seriöst innan ni drar? Jag vet inte om jag hinner det. Kom igen, kom igen. Ja! Och chefen är en idiot. Chefen är en idiot. Ey, nu kör han. Han var så negativ. Ja, vi kanske vinner. Alltså, jag orkar. Om han står och håller och de pushar. De tror ju fortfarande att vi har två AFK. Han är tillbaks. Hello, go in now. Come with bomb, man. Oh, no, my girlfriend. Got it. Damn. I must quick med that on. Since that is ocean. Hey, dad. Han dog efter runda av slutet. Jävla idioter alltså i vårt lag. Dylan is shit your friend. Ja. Is shit skin your friend. No, du kick den.
Kick him, you retard. Don't call me retard. Där är han, du är efter en, vad ser du rätt? Ja, en. Två. Hur fan är han på farlig sida? Höger sida, röda box.